Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Jag är så himla frusen, som ni undrar varför jag sitter med så här massa kläder och säkert kommer sitta och här darra till lite ibland, så är det därför. Jag har varit ute och lekt med Miliam och ja, jag kan berätta mer om det sen. Hur som helst, idag så tänkte jag bara sätta mig ner och mysa lite mer och göra en sminksnacksvideo. Jag tänkte att jag skulle testa lite nya produkter. Ni såg ju de här i min Shop My Stash. Vi har Urban Decay All Nighter Ultra Glow Face Primer. Vi har deras Stay Naked Foundation som jag är så himla nyfiken på att testa. Jag har varit jättenyfiken på den här och jag har haft den i lådorna nu jättelänge, känns det som. Sen så har vi nya brynpennan från Linda Hallberg, Infinity Power Brow Sketch and Sculpt. Sen så har jag även två stycken läppprodukter. Jag tror nog att jag kommer vilja testa den här från Linda Hallberg, deras Latex Fever. Men jag har även Fenty Beauty Gloss Bomb Cream. Men den här har jag testat en gång själv, så jag tänker att det blir roligare att testa den här som jag verkligen inte har testat alls. Så lite nya produkter har vi att prova. Men sen tänkte jag även att det kunde vara passande att göra en sminkning med den här paletten. Det här är ju Anastasia Amrisi paletten och det är den som jag har i min Project Pan. Så jag tänkte att det kunde vara kul att göra någon look med den. Och jag tror jag kommer göra något lite så lila rosa, för den här färgen som heter Cupcake, den, åh, titta vad fin den var. Den har jag faktiskt inte använt någon gång. Så jag tänker att det är väl dags att göra det. Så jag tänkte som sagt göra någon lite så typ lila rosa-ish look. Och sen bara snacka lite mer och bara sitta och ha det trevligt här. Jag kommer i alla fall börja med OG. Den här. Det är en av dem som jag tänkt satsa lite extra på i min Project Pan. Den neutrala färgen som jag gillar mest i den här paletten. Jag kommer bara lägga den i min globlinje. Och det är lite kul för jag har inte använt den här paletten så himla mycket. Jag köpte den förra sommaren typ, ish. Våren, sommaren där någonstans. Men jag har nog liksom, vad kan jag använda den? 5 gånger eller något kanske, förutom Barb. Barb har jag använt flera gånger för det är min favorit från den här paletten. Så den har jag faktiskt använt en del. Men resten av paletten och liksom satt mig ner och gjort en sminkning med bara den här paletten, det har jag nog gjort typ max 5 gånger sedan jag köpte den. Ursäkta om jag kommer gäspa lite i den här videon. Det är som sagt måndag kväll och jag börjar känna mig lite seg. Segare än vad jag kände mig 5 minuter sedan. Jag vet inte om det var för att jag satt mig och filma. Så kroppen bara, men hallå, vad gör du? Du ska ligga i sängen och vila. ja, nej, men så det ska bli kul. Och, eller nu, gud, jag tappar orden. Nej, men eftersom jag inte har gjort så många sminkningar med den så har jag inte liksom, ja, men testat den tillräckligt för att helt och hållet veta vad jag tycker om den. Men nu, sen januari startade, så har jag ju använt den flera gånger. Och jag måste säga att jag är faktiskt väldigt imponerad. För jag kände första gången vet jag testade den här paletten, så var jag inte så imponerad. För det här är ändå den första Anastasia-paletten jag testar. Och man har hört så himla mycket bra om Anastasia-skuggorna. Så jag hade ändå ganska höga förhoppningar. Men jag kände väl inte riktigt att de lyckades uppfylla det. Alltså jag tyckte inte de var dåliga. Men jag förstod inte liksom det speciella med dem. Så. Men nu när jag liksom har använt den lite mer nu, så tycker jag faktiskt att den är väldigt bra. Alltså skuggorna är så pigmenterade men ändå liksom lättarbetade. Och som ni vet så älskar jag ju Barbie i alla fall. Så ja, jag är faktiskt väldigt nöjd med att ha valt den här paletten till min Project Pan. För det känns som att jag kommer få mycket användning av den faktiskt. Där, vi börjar så och sen så tar vi, jag vill ha den här lila matta färgen som heter Semsa. Och den kommer jag nog också lägga typ lite ish i globlinjen. Och alltså jag förstår inte ens hur jag kan ha ork kvar till att filma. För idag har jag haft en sån här
dag där jag bara känner mig riktigt, riktigt grym. Ni vet, en sån där dag när man bara orkar göra typ 5-11 grejer mer än vad man tror. Och ändå liksom håller humöret genom hela dagen dessutom. För dels så var det min första dag tillbaka på jobbet, eller min första riktiga dag. Jag jobbade i fredags också. Men då var det, jag jobbar ju som förskollärare, om det är någon som inte vet det. Och i fredags då var det liksom som en kompetensutvecklingsdag när vi liksom, ja, vi planerar och så mer. Och jobbar liksom med allt bakom, så att säga. Så det var ju liksom, idag var första dagen som jag var tillbaka i, ja, med barngrupp och i, ja, med på min avdelning och allt liksom. Och det brukar ju, alltså när man har varit ledig så, då brukar man kanske vara lite extra trött efter första dagen så på jobbet. Men, nej, men jag har haft mycket energi på jobbet idag också, fixat en massa, och då har jag dessutom sovit färre timmar i natt än vad jag brukar, för att jag har lyckats vända lite på dygnet nu när jag har varit ledig. Jag brukar liksom gå och lägga mig och däcka i sängen typ vid så här 8-9 kanske när jag jobbar. Ja, på helgerna också, helt ärligt. Men nu när jag har varit ledig så har jag ändå lyckats vända lite på dygnet. Så jag har varit uppe typ till så här 12, halv ett. Vilket, alltså jag minns knappt senast jag var uppe så länge, om jag ska vara ärlig. Så igår då så gick väl jag inte och la mig förrän klockan var typ om så här 12 eller något liksom. Och sen så ringde klockan vid 6 liksom, så... Jag kan inte påstå att jag var jättepigg i morse liksom. Men nej, men jag liksom har arbetat på bra, gjort en massa grejer, hunnit en massa grejer, tagit tag i saker som jag liksom har velat tagit tag i länge. Så liksom en så här bra och effektiv dag på jobbet. Sen efter jobbet så gick jag hem i snöväder. Och vi snackar typ alltså så här 3 kilometer liksom, som jag gick hem i snö och väder. Alltså det bara öste ner snö liksom. Hämtade Miljan på förskolan. Vi gick till affären, handlade, hämtade paket. Sen så ville Miljan gärna gå hem själv, vilket jag gick med på. Vilket betyder att det tar typ... en halvtimme att komma hem istället för 5 minuter. Och grejen var att när jag hämtade honom på förskolan, då hade jag en tanke så här: men vi går och handlar lite snabbt, fixar det. Sen går vi hem, hämtar pulkan och går ut och åker lite pulka. För det har som sagt snöat jättemycket idag. Äntligen. Vi har typ knappt haft någon snö här innan. Så det var äntligen liksom tillräckligt med snö för att åka pulka. Så jag tänkte, men det är klart vi måste göra det idag då. Så därför tänkte jag ändå att vi skulle skynda lite hem. Men som sagt, Miljan ville gå hem och jag tänkte, ja men varför inte? Han tycker det är kul med snön liksom, att få gå och upptäcka den och så. Så som sagt, tog väl kanske typ en halvtimme hem ungefär. När vi typ precis är framme vid vår port, då börjar det regna. Och ni vet så här, isigt regn. Men jag tänker så här, ja men vi kan gå ut en liten stund bara. För jag var så inställd på att vi ska åka pulka liksom. Så jag tänkte, men vi går ut en liten sväng ändå. Och när vi kom ut igen så var det inte så farligt, helt ärligt. Det småregnade lite, men det var inte så här liksom att det verkligen slog i ansiktet. Så hur som helst, vi gick in med varorna, sen gick vi ut. Och så hade jag en tanke om, nu ska vi gå här till vår backe här borta och åka pulka tillsammans. Vi har gjort det innan, vi gjorde det förra året, han tyckte det var jättekul. Så jag tänkte, det är klart vi ska göra det. Såklart, såklart liksom. Han tyckte ju inte riktigt samma sak. Han ville gå och dra pulkan. Tänkte jag, ja men visst, gör det. Så han gick och drog pulkan. När jag väl kom fram till backen skulle han ju absolut inte åka. Blev asarg. Skrek. Och sen gick vi vidare med pulkan. Så jag tänkte, ja men vi får väl ta en promenad med pulkan då. Det är liksom inte ens där kände jag så här, gud jag orkar inte liksom. Utan jag höll uppe min energi liksom. Så
Ja, vi tog oss en liten promenad där med pulkan. Så går han med pulkan till gungan och vill gunga. Och jag kände inombords så här bara, jag orkar inte stå stilla och ta fart på en gunga när det redan är kallt och regnar. Inte vad jag kände för. Jag ville ju åka pulka. Men så ser man hur taggad han är. Han står där och bara gunga, gunga. Och man bara, ja men det är klart du ska få gunga älskling. Så jag sätter honom i gungan. Han blir överlycklig, vilket såklart gör mig lycklig i hjärtat. Men då börjar ju det här isande regnet. Alltså ni vet det här som bara, det skär i ansiktet. För det gör, det är liksom så kallt och blött och, ja men ni vet vad jag menar. Det är ju inte jätteofta man upplever ett sånt regn, men det här var verkligen så isande regn. Jag ska snart fortsätta. Den här skuggan Semsa, jag måste bara säga det, sjukt, sjukt, sjukt snygg. Riktigt snygg färg, tycker jag. Lite så här nästan rödlila, jättesnygg. Jag kommer gå in med den här cupcake nu och lägga den typ på större delen av locket tror jag. Jag ber om ursäkt för om ni hör ljud i bakgrunden, det är plogbilen åker här utanför just nu och ja, de behöver ploga helt enkelt så vi får leva med det. Men hur som helst, där står jag i det isande regnet och tar fart på gungan och känner att ja, det här var ju inte riktigt vad jag hade tänkt mig, men fine, vi gör det här för att han var ju så himla glad. Så vi stod där och tog fart och sådär. Och sen efter en stund då så kände han sig klar, så då gick vi iväg med pulkan igen och nu lyckades jag få honom till pulkabacken och tänkte yes, nu ska vi åka. Nej, mamma ska åka. Så jag fick åka pulka och jag tyckte det var jättekul, men han ville inte vara med. Däremot så tyckte han det var jättekul att kana ner i pulkabacken. För jag så här försökte ju verkligen så tagga honom att nu det här, tycker mamma att det här är jättekul liksom. Så när jag åkte ner liksom bara woohoo, typ asglad. Och han tyckte ju det var jättekul. Så han kanade ju ner där, fast på rumpan då istället för i pulkan, så kanade han ner där på pulkabacken bara wii, och hade det jätteroligt. Så det var ju liksom huvudsaken att både han och jag hade det roligt. Men efter mycket om och men, eller mycket om och men, efter... jag kanske hade åkt typ 5 gånger själv. Då lyckades jag få honom att sätta sig i mitt knä. Så vi kunde åka tillsammans. Och han tyckte det var jättekul. Men han ville bara göra det en gång. Sen var han klar. Så efter det så gick vi hem. Och så var det med det. Nej, men... när jag kom hem, alltså jag var ju så himla frusen. Tänker själva att ha gått... Och jag ska också säga det att när jag gick från jobbet och hämtade honom på förskolan och allt det här och gick hem innan vi liksom hämtade pulkan och det hemma, då hade jag varken mössa eller vantar på mig heller, för det hade jag tydligen glömt. Jag brukar typ alltid ha det i fickan, men det hade jag inte. Så jag var ju då ganska frusen. Han var ju såklart också lite småfrusen och började bli lite trött. När vi kom in så var klockan typ kanske 4:45. Och jag hämtade honom på förskolan vid 3. Så vi hade ju ändå liksom varit ute ganska länge. Så han började ju bli lite trött och jag var väldigt frusen. Men jag ställde mig ändå liksom och började laga mat och sådär. Han fick titta lite på tv under tiden. Och så kom jag ut och då har han somnat. Så han somnade typ vid 5 på soffan. Så nu är klockan, vad ska vi se, klockan är 7 och jag har hunnit äta lite mat och jag har kollat klart på Guardians of the Galaxy 2, den andra. Jag håller på att kolla igenom alla Marvel-filmer, jag har sett de flesta men inte alla. Och jag har spenderat nu liksom så här julledigheten och så, att börja kolla igenom alla för jag skulle vilja se alla i ordning så. Så nu var jag på... Guardians of the Galaxy 2. Så jag såg klart den. Och så kände jag att jag ville sätta mig här och sminka mig. Så jag har haft en riktig så dag. Alltså jag känner ju mig som värsta så här power mom liksom. Som står där i isande regn och tar fart på mitt gungande barn.
och inte ens känner att det är så himla jobbigt. Alltså visst att det var lite jobbigt för att det gjorde typ ont i mitt ansikte. Men det kändes inte så jobbigt. Och nu sitter jag dessutom här och filmar. Vart kommer den här energin ifrån liksom? Och se, jag kanske kommer att vara däckad imorgon istället. Hur som helst, den här skuggan var också väldigt, väldigt fin. Det var som sagt första gången jag testade den och den är superduper fin. Alltså väldigt fin så lila färg. Hur många gånger kan man säga ordet fin? Nu tänker jag att jag håller det enkelt idag. Så jag kommer bara gå in med Barb i inre ögonvrån. Älskar den här skuggan. Alltså den här, helt ärligt, jag har ju den här i min Project Pan. Och alltså det känns typ som att jag kommer nå pan snart. Alltså det är en rejäl grop i den här. Jag vet inte om ni ser det. Kanske. Det är i alla fall en ganska rejäl grop i den här redan liksom. Och det är, vad är det för datum idag när jag spelar in? Det är den 11 januari. Så jag har höga förhoppningar på att lyckas göra en pan. Min kamera blev lite överhettad när jag filmade och stängde av sig. Det blir så när jag babblar på så mycket, då hinner man inte så långt innan kameran inte pallar mer. Men eftersom ögonen inte riktigt var fokuset i den här videon ändå så fortsatte jag lite med ögonen och lät kameran vila en stund. Som sagt, jag la Barb precis när det slutade och jag la bara färdigt den och sen så la jag lite eyeliner och mascara. Så nu tänkte jag att vi skulle börja med det roliga. Nu ska ni få sluta lyssna på när jag pratar om mig och mitt vardagsliv. Jag förstår om ni kanske inte har tyckt det varit jätteintressant att höra om mitt vardagsliv. Så nu ska vi fokusera på skönhetsprodukter istället. Och jag har ju som sagt den här primern från Urban Decay att testa till att börja med. Och jag är extremt taggad på det här. Tror ni man ska skaka den? Kanske, kanske inte. Jag skakar den lite i alla fall. Det står i alla fall att det är Dewy Foundation Grip. Preps, smooths and hydrates. Och det låter ju riktigt, riktigt nice. Min förhoppning i och med att det här är en ultra glow är att den ska ha lite så lyster till sig. Alltså kanske nästan, inte skimmer kanske, men ganska mycket lyster. För det är där jag vill ha av en glow primer. Så vi kör, får vi se. Okej, första... Första reaktionen var chock. Så här ser den ut. Jag vet inte om vi kan se. Ser ni att den är liksom, det är som en gel typ. Den är typ genomskinlig. Jag hade förväntat mig typ lite så, någon lite så typ glowig vit kräm typ. Inte riktigt vad jag hade förväntat mig. Jag hade förväntat mig mer typ som en så här glowig kräm. Alltså tänker jag typ som en flytande highlighter men betydligt, betydligt diskretare. Alltså så det ändå ger liksom lite glow men att det ändå är liksom typ som en glowig kräm. Och det här var ju mer som sagt en typ gelé. Men jag tycker ändå att den ser väldigt fin ut på, måste jag säga. Alltså jag kan ändå se att den liksom har gett ett glow till hyn som jag inte hade innan. Och jag ser även där på mina händer. Så det som jag smörjde in med ser jag också att de är liksom, de har ett glow till sig när jag tittar ner. Så det gav ju glow alltså. Och man känner att den håller på att torka ner. Och den känns nästan lite, lite klibbig typ. Vilket gör att jag tänker att den kanske faktiskt kommer liksom greppa tag i foundationen och få den att hålla bättre. Så ja, första intrycket inte alls vad jag hade förväntat mig, men ändå positivt. För övrigt så kommer jag inte göra någon sån här wear test eller något, för som sagt klockan är, ja nu är klockan snart 7:30. Så skulle jag göra wear test skulle det bli på typ en timme, för sen ska jag tvätta bort sminket och gå och lägga mig. Så jag kommer inte göra någonting sånt, men jag kommer absolut att fortsätta prova de här produkterna framöver. Och någon gång kommer det liksom en uppdaterad åsikt om dem på ett eller annat sätt. Men ja, vi går på foundationen nu då. Jag har köpt den som heter 20NN. Som då ska vara en neutral underton i Fair Neutral.
Fair Neutral. Så här ser förpackningen ut. Väldigt snygg förpackning måste jag ändå säga. Men ändå i plast så den är inte ömtålig liksom. Så ja. Vi får se. Det kan vara så att den kanske är lite mörk. Men då får jag också tänka att jag är liksom mitt ljusaste jag just nu. Jag kommer att applicera den här med en svamp. För det är det sättet jag föredrar att applicera foundation på. Dock så gör jag det ofta med borste när jag filmar. För att jag är lite lat och inte orkar gå och blöta svampen. Men nu när jag ändå ska testa en foundation så vill jag applicera den så som jag föredrar. Så jag kommer använda den här. Det är från Linda Hallberg. Om någon skulle vara nyfiken på vad det är för svamp. Kör lite så där kanske. Kanske jag ska ha en spegel också så jag ser vad som händer. Okej, ger definitivt bra med teckning i alla fall. Jag tror att färgen passar helt ok. Ska se sen när det är helt klart, men första intrycket i alla fall. Så här ser det alltså ut efter ett lager med foundationen. Det var lite mer produkt på den här sidan, vilket märktes för att den täckte lite mer på den här sidan än vad den gjorde på den andra sidan. Men jag tänkte att jag ska gå in med ett lager till just för att jag gillar en foundation som går att bygga upp. Så man kan liksom välja lite vad man vill ha för typ av täckning. Men nu utifrån första appliceringen skulle jag säga att den har typ medeltäckning, vilket jag gillar väldigt mycket. Och den ser lite så matt ut, men utan att se torr ut, åtminstone än så länge. Men vi lägger på ett lager till och ser vad som händer. Nu tar jag lite extra på den här sidan istället eftersom det blev lite extra på den andra sidan första gången. Så här ser foundationen ut nu efter två lager. Jag tycker det ser riktigt, riktigt bra ut. Jag vet inte vad ni tycker, men I like. Nu har jag inte den bästa kvaliteten på den här kameran heller. Men som sagt, det här var det andra lagret. Den har gett mer täckning. Skulle säga att det är typ full täckning nu. Och det här är min favorittyp av foundation som typ har så här medeltäckning men också går att bygga upp till full om man nu har behov av det eller skulle vilja det. Och det ser riktigt bra ut. Alltså det ser naturligt ut. Det känns som den har en ganska så matt finish ändå. Men ändå inte matt. Alltså säg typ så här sidenmatt finish typ. Så den liksom inte är ett dugg glowig, men den ser inte helt liksom totalmatt ut heller. Och det verkar inte som att den har lagt sig direkt i några torra partier, eller att den åtminstone inte framhäver torra partier liksom. Så ja, första intrycket måste jag säga är väldigt positivt. Jag ser definitivt fram emot att fortsätta testa den här. Och jag tänker att jag har babblat på så himla mycket i den här videon nu. Så jag kommer nog lägga lite concealer och puder, contour, rouge och så vidare. Off cam nu så sparar vi lite tid. För det känns som den här videon kommer bli typ så en timme lång annars. Så det kommer ingen orka titta på. Så jag lägger allt sånt off cam. Och sen kommer jag tillbaka när det är dags för lite bryn och sånt. Som jag också ska testa nya produkter. Okej hörni, då har jag lite mer smink på mig. Jag kan gå igenom lite snabbt vad jag använde. Jag använde Lumene Longwear Blur Concealer. Jag använde mitt makiage löspuder. Jag använde Kaleidos Charisma Contour till min contour. Och bronsen var ju den här, Charlotte Tilbury Filmstar Bronzing Glow. Och på kinderna så la jag det här rouget från Colourpop. Det är Floating Lights. Och sen highlighter så använde jag Anastasia Nicole Guerrero Glow Kit. Och då använde jag den som heter Forever Young. So that's what's on my face. Okej, då har jag lagt Semsa på nedre fransraden och Barb. Igen i inre ögonbrån. Och nu tänkte jag gå in med en inliner kajal från Isadora i färgen Satin White.
bara en vit ögonpenna och lägga den på vattenlinjen. Om ni undrar varför jag pratar lite tystare så är det för att Miriam låg och vred och vände lite på sig. Så jag ville ta det lite lugnt och inte riskera att han vaknar till. Ser ni skillnaden? Okej. Lite mascara på nedre framförna. Varför gör jag det här utan spegel? Jag vet inte. Jag blev lite vågad där och så insåg jag att nej, jag ska nog inte vara vågad när det gäller mascara. Okej hörni, då har det blivit dags för bryn och jag kan säga att jag är lite typ rädd. Som ni nog vet vid det här laget så är inte bryn min starka sida. Jag tar, alltså den här setting sprayen läcker. Jag tar setting spray, sprayar i min brow soap. Och så tar jag en liten spoolie och geggar runt den här. Och så kommer jag borsta upp mina bryn. Så har jag tänkt att jag ska prova den här Linda Hallberg-pennan för att typ måla lite så extra bryn. Eller måla dit lite strån mer. Ska vi se om vi kan zooma in er lite mer. Och nu får ni som sagt komma ihåg att bryn är ju inte min starka sida. Så det kommer inte bli så himla snyggt det här. Men vi ska prova. Okej, så min tanke nu är att jag nog kommer ta den här penndelen. Den här har jag alltså en vanlig typ så liten brynpenna på ena sidan. Och på andra sidan så har den mer som en flytande brynpenna-ish. Så jag tänkte om jag ska ta den här lilla pennan först och måla liksom formen under. För den vill jag ändå ha ganska skarp. Och sen att jag testar att måla i där det liksom är lite... Ja, men ni ser ju att det är lite tunt här och varm med hår. Att jag gör det med den andra pennan. Det är min tanke. Så får vi se hur det blir. Och jag har ju för övrigt köpt färgen Dark Brown. Som ser ut att vara relativt lik färgen som jag har på mina bryn nu. Och mina bryn är för övrigt färgade. Jag har blonda bryn egentligen. Okej, då har vi någon typ av bas att gå efter. Blev dock inte alls nöjd med det här brynet. Men vi kan ju fokusera på det här och se vad vi kan uppnå med det. Jag kan tänka mig att det här är en sån produkt som man kanske behöver lite träning med också. Så jag förväntar mig definitivt ingen perfektion från start. Men... nu ska vi se här då om jag kan öppna den här. Där ser ni att det är typ som en flytande eyeliner fast för bryna liksom. Och som sagt, min tanke är ju då att jag typ ska måla strån. Ja, jag är inte redo för det här. Jag är så himla nervös. Gud, okej, vi kör bara. Vi kör. Jag ska börja här ute. Jag ser typ inte ens vad jag gör, men jag ser att det händer någonting. För jag ser att det blir mörkare. Alltså, som sagt, jag ser typ inte ens att jag gör streck. Men jag ser att det fylls på. Och det tänker jag är väl ändå positivt liksom. För det betyder att det händer något, men det ser ju inte onaturligt ut. Det blir ju inte ett starkt brunt streck liksom. Okej, så jag vet att det ser långt ifrån perfekt ut. Men alltså jag är imponerad. Alltså tittar jag liksom nära på mitt bryn så ser det inte direkt ifyllt ut. Det ser bara ut som jag har det väldigt täta bryn. Jag vet inte om ni... kan se, men det ser ju liksom inte jätteifyllt ut direkt, eller? Gud, okej. Jag är som sagt ingen mästare på bryn, definitivt inte. Men jag tror jag gillar det. Alltså som sagt, det kommer nog krävas en del träning för att liksom verkligen få rätt liksom teknik.
Men för att vara liksom så här första intrycket så är jag nöjd. Alltså speciellt här framme. För Brynäs ser så täta ut, men det ser liksom ändå ut som hår. Det ser inte ut som det bara är något som är ifyllt liksom. Jag tror jag gillar den här. Jag kommer prova lite på egen hand på den här sidan. Så kommer jag tillbaka sen, men jag tror jag tycker om den här produkten faktiskt. Okej hörni, andra brynet är klart och alltså jag måste säga att jag är väldigt positivt överraskad av den här produkten. Ni såg ju innan, jag var ju typ rädd för att använda den här. Men jag gillar den. Alltså som sagt, jag tror att det kommer behövas en liten så inkörningsperiod och lära sig den lite bättre. Men för att vara liksom första gången så tyckte jag att den blev väldigt bra. Och det som jag blev chockad över, jag hade förväntat mig att det skulle bli mycket mer färg, skarpare färg, vilket skulle göra det liksom väldigt svårt för mig som inte är så bra på det. Men alltså, jag liksom bara målade så här mellan brynen och jag liksom såg inte ens typ att det kom någon färg. Men jag såg att mina bryn fylldes. Fattar ni vad jag menar? Vi är strax klara. Vi ska bara testa en läppprodukt också. Jag tänkte som sagt testa lite mer Linda Hallberg eller LH Cosmetics eller LH Cosmetics. Och det här är då deras Latex Fiva i färgen Dusty Pink Latex. Och alltså, jag vet att jag sa det här i min haul-video, men hur fin är inte den här förpackningen? Alltså den är ju magiskt fin. Tycker ni inte det? Så glittrig och fin. I love it. Ja, det här är också väldigt spänd på att testa. Det här ska alltså vara typ en glossy produkt. Men som typ inte ska ge av sig färg. Som jag har förstått det. Alltså det ska typ, om man pussar på handen ska det typ kanske fastna liksom glans. Men inte färg. Så jag är väldigt nyfiken på den här. Som sagt, tyvärr kommer jag inte kunna göra något wear test eller så. Men vi kan ju se hur den känns på läpparna nu direkt vid applicering och så vidare i alla fall. Så vi kör bara. Får vi se vad som händer. Är ni redo? Okej, jag kan ju säga att det här har ingenting med produkten egentligen att göra. Eller jo, men inte så här jättemycket. Jag trodde den skulle vara mer rosa. Så jag känner att det kanske inte egentligen blir ultimat till den här looken, men jag vill ändå testa så vi kör ändå. Okej, som sagt, jag vet inte om det här blev riktigt rätt läppprodukt till den här sminkningen. Jag hade trott att den skulle vara lite mer rosa. Den här var ganska så brun rosa. Så ja, om ni liksom inte tänker på ögonlucken utan bara läpparna då. Nej, som sagt, jag hade nog inte valt den här läppfärgen till den här looken. Men hur som helst, det är ju läppprodukten vi ville testa. Och den känns väldigt bra på. Alltså den kändes lite så tjockare i formulan, men ändå typ lite, hur ska man förklara den? Lite geléig. Typ som en så här, jag vet inte, som en typ lite tjockare gelé. Fast det låter typ inte positivt, men den var, alltså den var lätt att måla på, den var pigmenterad. Och den känns väldigt skön, alltså väldigt mjuk och skön på läpparna. Det känns liksom inte, det känns att man har något på läpparna, men det känns inte jättetungt heller liksom, utan bara mjukt och skönt typ. Och väldigt glossig, alltså jag tror ni ser det, att den är väldigt väldigt glossig. Så ja. Första intrycket så är bra. Färgen är också väldigt fin. Det är som sagt bara att jag inte hade valt den själv till just den här looken. Men om man tänker den här till typ någon mer så brun sminkning. Eller kanske typ någon, ja, vad ska vi tänka oss? Någon grön sminkning kanske. Eller, ja, jag vet inte. Då hade den säkert varit supersnygg. Det var bara att det inte riktigt passade som jag hade sagt till den här. Men nu är vi ju nyfikna på att se här vad som händer om den här nuddar någonting. Så jag tänker att vi kör väl lite så här pusstest. Jag pussar här på handen. Nu har den suttit på några minuter här medan jag har pratat. För jag tänker om det är så att den kanske behöver lite typ intorkningsperiod eller något sånt. Jag vet inte. Men nu har den ändå suttit på en liten stund. Så
Vi kör. Är ni då? Puss, puss, puss. Ja, som ni ser så släppte den i alla fall lite färg. Inte super mycket dock, men lite grann. Det känns som att det lossnade lite från läpparna också. Det ser fortfarande bra ut, men det känns ändå som det lossnade lite. Undrar om jag var för snabb kanske. Jag känner ju inte för att sitta här och vänta. Jag provar att dricka lite här också. Ja, jag ser att det fastnar lite färg där också. Jag ser också att nu när jag har pussat lite och så och gnuggat läpparna lite mot varandra, så jag tror att ni också ser det, att det är inte lika glossigt längre. Det har liksom en glans till sig, men inte så här bam in your face glossigt som det var direkt när jag satte på det. Vilket jag visserligen kan föredra, för jag gillar inte, alltså en sån här färg, då vill jag inte ha det för glossigt. Det är en grej med ett så skirare läppglans, men ja, jag tror ni fattar vad jag menar. Ska vi prova en gång till? Ja, det kommer färg där också. Ja, nej, som sagt, jag vet inte om det är så att jag kanske får läsa på lite. Om det är så att man kanske måste vänta så här 5 minuter eller någonting när man testar. För som sagt, nu har jag varit på några minuter, men uppenbarligen så lossnar ju färg. Men väldigt skön läppprodukt i alla fall och väldigt snygg färg, så I'm not mad about it liksom. Jag tänkte att vi kan avsluta videon här nu med bara en lite så snabb genomgång av produkten jag har använt. Så till att börja med då paletten. Som sagt, jag har testat paletten innan, men jag testade ju lite nya färger idag. Tyckte jättemycket om färgerna jag testade och tycker jättemycket om den här sminkningen. Superfina skimmer, superfina matta skuggor. Ja, jag tycker väldigt mycket om den här paletten, det kan jag definitivt säga. Sen hade vi ju primern, som sagt inte riktigt var vad jag trodde, men jag tyckte ändå om den. Kan inte säga så mycket mer än första intrycket i och med att jag inte kan göra direkt wear test eller så. Men kommer definitivt fortsätta testa, jag är nyfiken. Den väckte min nyfikenhet så att säga. Sen foundationen tycker jag faktiskt ser riktigt, riktigt bra ut fortfarande. Nu har den ju ändå varit på kanske en timme eller något ish, är klockan var den här 8:15, så jag kan tänka mig att den har varit på kanske en timme eller lite mindre, kanske 45 minuter, en timme, någonting. Men jag tycker den ser riktigt fin ut, väldigt fin ut. Så den här är jag också taggad på att fortsätta testa och se vad jag tycker. Och sen så hade vi ju då brynprodukten och det här läppglanset, eller den här läppprodukten, jag vet inte vad jag ska kalla den, från LH Cosmetics. Som sagt, brynprodukten är sjukt nyfiken på att fortsätta testa. Jag blev väldigt nöjd nu första försöket, även om den kanske var, det känns som sagt som att man behöver träna lite på den. Men jag tyckte ändå det blev bra för att vara första försöket. Så väldigt, väldigt taggad på den. Och läppprodukten, som sagt, ja, det hörde ni ju precis. Men väldigt fin färg, väldigt skön på läpparna. Jag ser fram emot att testa den mer och se liksom hållbarhet och sådär, och om det är så att man liksom ska göra på något speciellt sätt, kanske för att inte färg ska lossna. Som sagt, det kanske var jag som var lite för snabb, så jag ska undersöka det. Men överlag så är jag väldigt nöjd med alla de här produkterna. Jag är nöjd med sminkningen, minus att jag kanske inte tycker att den här läppprodukten blev den bästa till. Och ja, jag tyckte det var kul att sätta mig ner här och snacka lite mer. Jag hoppas att ni också tyckte det var kul att se den här videon. Ni kanske sminkar er samtidigt eller så. Tyckte ni om videon så får ni jättegärna ge en tumme upp. Och sen så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!